Hallå allihopa, och jag tänkte köra lite bike race. Det blir nice, va? Det blir nice, bike race blir nice. Nu kollar jag bara på dem där jag vinner eller förlorar. Vi får se. Jag tror jag kommer förlora. Jag kan få fail här. Nu får vi se nu. Ja, jag fick 14 med. Men jag kan bättre än så. Jag måste bara vinna lite grann här alltså. Vrum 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 vrum. Och nu vinner jag. Jag vann ju över honom, så det var överlägset coolt. Det är överlägset coolt att vinna över folk. Brum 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 brum. Och nu måste man köra lite baklänges. Fan. Och nu kör man framlänges. Åh, hej. Nej. Vad fan? Nej. Skit också. Fan, vad läget är nu? Ja, men det är för att jag kör filmar lite grann. Det brukar bli läget att jag filmar lite grann. Bara lite grann, inte mycket grann. Inte mycket grann. Och så har jag det. Nej, jag failar. Åh, shit. Det här kan bli dåligt. Jag tror jag kommer faila den här. Jag tror jag ska faila den här bara för att det är kul att faila. Så jag fejlar en F och ja, det är när vi är säkert bra. Förlåt för det där. Jag ska köra mot David L. David L. David L. Det är bra det. Det är bra det. Nej! Han har zombie. Och jag har polisen. Om ni inte har fattat det redan. Och polisen inte är så bra. Fast zombie är inte heller så bra, men ändå är så bra. Så kommer vi vinna den här, kanske inte. Men vinner. Spännande, jag vann med 0,01 sekunder. Nej, så kommer jag här ner. Ska upp hit, sen ska du in dit, och då ska jag göra så här. Brum, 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 brum. Och sen så bromsar du här. Och så kör du upp så. Och då finns det en gubbe här uppe. Och då kör du med den. Och så kör du hela vägen ner. Och så flyger du. Och då slår du på sista som är här. Zoom rakt ner där. Och så vinner du gamet. Han vinner gamet. Ja, han vinner gamet. Gamet. Han vinner gamet som jag lade på hans stol. Ja, och nu ska jag bara skicka. Ska bara skicka. Han har pasta i röven. Kolla. Vad äckligt. Pasta i ansiktet. Alla har det så trevligt. Det är fortfarande min lillebror, men jag vet inte varför. Därför det är nice. Okej, jag behöver bara göra så här. Brum, brum, brum. Am det som heter kul. Jag vet inte varför jag kör. Nej, sluta Jonas. Du måste censurera det där annars. Va? Tapp mig, nej. Nu så ska jag. Ja, det var nog allt för idag. Hej då.